tog slut på soppor. Oh. Hallå, hallå. Hej. Hur är läget, Foppa? Jo då, det är bra. Det är bra. Frisk och kry. Ja, skapligt. Ja. Ska inte klaga. Men inget VM? Nej, de ställde in det också. Jag tror alla evenemang som man har tänkt åka på är inställda. Ja, Speed Weekend, det fanns ingen is. Så att... Nej, men nu ska vi dit och köpa sommar. Jag har några kompisar med pulsjetbåt istället. Så vi är först att provköra. Till nästa års bil. Ja, det är härligt. Ja, Foppa har ju varit med flera gånger förut. Och vill ni se tidigare avsnitt ska ni kolla spellistan Brooklyn Choppers. Så kommer ni se roliga fordon. Nu fortsätter vi. Jaha, vad händer då när man inte kan åka på VM? Ja, då får man ju passa på att färdigställa lite andra projekt som man har. Mm. Som har surdega som har bromsats upp av diverse andra projekt. Du har en liten rolig grej. Vad är det för någonting? Det är en folkvagn 67a som är lite sänkt och förlängd och bytt motor. Jag påminner lite grann om jag får säga om Ingemars ryska skogsvrak. Ja, men han är inte så vrak. Jag har ju bytt allt som är viktigt. Bromsar, lager, bussningar och så här. Rost är inget brott här. Nej, men själva looken, retro-looken, ja. Är ju densamma. Men sen, ja. Du är inte menar att jag ska säga något taskigt för att... Men det är samma typ av finish på den. Ja, det är lättskött kulör det här. Sköt sig själv. Var har du hittat den här någonstans då? Jag hittade den här som ett påbörjat projekt uppe i Norrland. Så, och då hade jag en här idén vad jag skulle sätta för motor igen redan. Mm. Jag hade en motor som satt på garageväggen och suttit där 10 år. Jag vann en motor på Custom Bike Show för 10 år sedan. Vilken hoj var det då? Blown Thunder. Okej, ja, kompressormatade HD:n där. Ja, mm. Ja. Det finns ett avsnitt av den också. Jajamän. Mm. Och sen har jag, eftersom jag har kick på alla mina grejer och där stora, ja, det är så många kubiktum och det går ju tungt att kicka. Så inget bra att ha på en brukshoj, tänkte jag. Så då har jag liksom bara fått hängt på väggen tills jag kom på det här. Och det var efter jag såg en video på Instagram. Några thailändska custombyggare som hade gjort något liknande. Mhm. Ja, kanske 4 år sedan jag såg den första gången. Så jag har haft sport den i telefon och tittat på nu och då. Och sen letade jag efter ett år säkert efter en bubbla. Vad som helst som jag kunde såga ner. Men då har ju blivit guld i grejerna. Mm. Sen såg jag den här som var precis så som jag ville ha. Så råttig som han skulle vara. Mm. Även om det var värre än jag trodde när jag kom och fick se han live. Mm. Då var nästan så att jag tänkte säga nej tack. Men ja, det besparade mig många timmars jobb. Har sluppit gjort det själv då, själva sektioneringen och det och karossen och taksänkningen och som är precis så dåligt som jag skulle ha lyckats med själv också. Ja, när jag valde det här projektet då, så visste jag att ursprungsbyggarna hade börjat ganska seriöst. Han hade varit utställd på Elmia och så här. Men sen hade han ledsnat. Jag var i kontakt med en av ägarna, tror jag han var på han. Men sen var det en annan nisse som tog över som jag köpte han av. Mm. Och han hade väl lite mycket vilja och dålig kunskap. Så hela framvagnen fick jag kasta bort. För där hade han svetsat dit några grejer på bärarmar. Man skulle ha gummibälja på som ja, satt fast. Och det var kopplat med vattenslangar. Och, ja, det var mycket grejer som man suckade över när man fick se han live. Men det blev bra ändå med Fasta. Men det tog mycket möda att bli av med det han hade svetsat dit. Mm. Och såga bort allting och komma åt och... Lyckligtvis var inte så bra svetsare, så var en del grejer gick jättelätt att bryta bort. Jag tror jag har några exempel kvar här inne. Vänta, ska jag hämta. Har du gjort finlir med pinsvetsen eller vad? Ja, jag vet inte. Men det var ganska lätt att montera av. Här satt det lite bättre. Där vi ska, men här satt det tämligen. Mycket satt så där bra. Det var väl tur det då. För mycket var lätt att få bort. Men jag fick ju som sagt skrota framvagn och... del av bakvagnen också, såga sönder. Men annars så är jag nöjd. Den är ju skitball. Den ser ut att vara plockad från Mad Max. Ja,
tanken är väl att se så rått ut som möjligt. Jag har ju tänkt SFRO-reggan. Jag har varit i kontakt med dem och så här. Och ser väl inte helt mörkt ut. Så får väl hoppas att det... Vad är det som är kvar för att den ska kunna regas då? Ja, det är lite el, koppla lysen, så har vindruta, backspegel. Egentligen är det inte så himla mycket. Stötdämperier och sånt ska fixas. Ja, jag hoppas att jag kan börja i höst här och få så här förbesiktning och få en dom om jag tar bort motorn som sitter på nu då. Då får jag hänga i folkvagnsmotor. Men helst vill man ju allting inskrivet i papperna, för man blir säkerligen stoppad. Det är ganska säker på. Då är det bra att papperna är i ordning. Så hur funkar det här då? Det är en Harley-motor på bultat en Volkswagen-växellåda eller? Ja, eller RevTech är det ju. Det är en Harley-kopia. Så jag har gjort en egen adapter. Jag har gjort det krångligt kan man ju säga. Eftersom jag inte hade något så här stort aluminiumblock att fräsa ur. Så främre delen, det är en bit av en folkvagnsmotor. Främre, en 4 cm folkvagnsblock. Mm-hmm. Så han är bultad. Och sen på det har jag bultat en aluminiumbit som sitter dockad på motorn. Och sen har jag dragit ihop allting. Och så sitter, jag har läst på lite. Det finns adapter att köpa, men asdyra. Såklart. Och så måste du ha en mellanaxel. Du kan inte göra som på en bil, sätta svänghjulet på den andra bilmotorn. Och, utan ha en mellanaxel, för vevaxeln pallar inte när du kopplar och får axialtrycket. Så då har du en mellanaxel som lever helt sitt eget liv i den här mittersta aluminiumbiten här. Den tar upp alla belastningar. Sen är det en splinesad axel. Så när allting blir varmt och det här kan det löpa. Det spelar ingen roll liksom. Men det läste jag mig till på nätet. För absolut inte sätta svänghjulet direkt på utgående på folkamotorn. Och sen lär du ju lätta svänghjulet duktigt. För V-partiet är ju svänghjulet. Så nu blir det ett svänghjul till. Så det har jag skalat bort bra många kilo på. Det är inte för onödigt stor svängmassa. Hur många kubik är den här motorn på då? 1640, 100 kubiktum. Det lär den ju röra på sig då? Ja, jo, det ska vara bra. Det lilla jag har kört nu, så den är krallig och bilen väger ju inte så mycket. Original var det 30 hästar. Och SNS, det är inte SNS, den här är ju en billigare aftermarket motor. Men SNS brukar ju skryta om att de har en hästkraft per kubiktum. Och det stämmer, för jag har en SNS-motor, den har över det. Men om det stämmer så ska den här ha 100 hästar. Men det hoppas han inte har till besiktningen. Det är så mycket detaljer på den här bilen så jag vet inte riktigt vad jag ska... Dels baklyserna. Mm, det är gamla granater. SKF är som har tillverkat dem. Jag vet inte vilken det står på den där, tror jag man ser bättre. Gamla granater? Mm, det är nog lite gammalt kustomtext. Det har jag sett på andra. Så passar de här lyserna perfekt i diameter och allting. Man var lite rädd när man stack av med svarv. Ja. Undrar om en skarp jävel jag var, eller? Ja, det vet man inte först man provar. Nej, lyckligtvis var det inte det. Och små bakdräck. Mm, just de här, jag har två till. Köpte 4 stycken. Det här är från en jag känner som har importerat en bil. Som de här satt på, så jag har 2 mycket bättre däck än de där. Tänkte jag börja med de här. Just nu har jag inte gjort ordning med genomslagsgummin och grejer. Så han tar i här nu. När han fjädrar. Det lilla jag provkört runt kvarteret här med när jag hade 33 centiliters tank. Vad är det här för tank då? Det är oljetanken. Jag har inte låst trådlåsningen här än, för jag ska fylla på mer olja. Gjort den i rostfritt då. Bara för att bryta av. Så det blir väl liksom motorn, hjulbultar, oljetanken och sådana små detaljer som blir kromande då. Sen blir det ingen mer, sen blir han ratty. Så ska Brooklyn-loggan på dörren sen då. Jag ser ju också när jag tittar här vid bakrutan. Det får väl bubbla människor hjärtinfarkt här nu. Ja, fast det är ju fake. Så. Till och med SFRO-besiktare jag pratade med trodde att det var en riktig split window. Nej. Det är svårt att se på video. Då. Men nej, det är hempur. Det är första ögon som börjar göra om det här. Då. Man ser ju faktiskt, om man tittar här, ja. Så ser man ju hålet var rutan. Eller man ser vad rutan har varit i alla fall. Ja, det är inte helt lätt att kapa en bubbla. Jag läste ju lite där då när jag tänkte köpa en. Mm. Original. Så brukar vi gå 2 eller 3 tak för att liksom få ihop delarna, för att bygga ihop det så att det stämmer hyggligt. Men här är det liksom grovt allting, men det var så jag ville ha då. Jag ville ha det ska inte vara fint liksom. Det blir inte riktigt rätt proportioner liksom bubbla, det blir lite utplattade bak. Och sen här är, kan man ju inte påstå att det stämmer särskilt bra med vinkeln från... Men det är helt okej för mig. Den är inte hög den här? Nej,
tror han är 1,10 nu när han står så här då, upp till tak. Så det är lätt att tvätta honom om man nu skulle vilja tvätta honom. Ja. Man når att taket bra, till och med jag. Är du fortfarande macho att kliva in och ur den där också eller? Ja, det, man ser väl inte helt tuff ut eller? Det gör man inte. Nej, kan jag öppna, får du titta in hur det ser ut här inne. Det är lite stökigt, håller ju på här inne. Det är ju inte riktigt färd än va? Nej, stolarna tog väl en del tid i anspråk. Men de gjorde jag först tror jag, när jag fick hemma. Sen stod det stilla ett tag som sagt. Men sen har jag kommit igång nu då, när det inte finns så mycket annat att göra. Men de där har jag ju sett i pilla med, de här stolarna. Mm. Vad är det i grund och botten då? Det är vanlig svart plåt, biltemaplåt. Som jag har rostat ner och klarlacka. Sen har jag gjort de här panelerna som är klädda med fuskskinn då. Och så borrar, jag tror det kommer ta 1600 hål. Man borrar för hand, därför har man det var sånt. Det är en jävla massa paneler och så grada alla hålen också. Och sen nita allting, det tog sin tid kan jag säga. Vad roligt. Ja, ja det var kul. Nitningen var kul, då blev de ju klar liksom. Men före det, allt jobb innan, det var inte lika lustigt. Det tog mest tid och bängligt att hålla på med. Jag vill göra den precis som jag vill ha den. Inte liksom göra nästan klar och så göra sen massa grejer, göra sen grejer. För då blir det aldrig av. Så kan jag göra den här precis som jag vill ha den. Sen får man väl ägna nästa sommar till träffar och sånt där och ut och åka lite med den. Och hoppas att det går bra med SFRO:n och sånt. Men funkar det bra med växellådan då? Mm, ja, den fick jag också byta från den som satt i. För den hade han förstört. Vet inte fan vad han hade gjort. Den funkar halv sju. Växellådan är ju uppflyttad för att slippa få så pillevind. Lok bak. Så här växelstången. Här har jag bara satt ihop provisoriskt nu med en punkt. Jag håller på att ställa in hur jag ska ha spaken. Då går ju den här inuti här i typ kardantunnel om man ska kalla det. För han har ju höjd 180 mm växellådan. Då. Och då kommer även motorn upp för att få raka hjulaxlar. Då. Så om man tittar bakifrån här så har vi gamla växellådsfästena. Det är här där bränsleröret kommer ut. Det är gamla, sen ligger det andra precis likadant ovanpå, det är ihopsvetsat det där nu. Så det är svetsat på ovanpå de gamla fästena då. Så där kan de inte, ska de inte kunna gnälla på det superstadigt det där. Ska jag krypa in och sätta mig igen? Ja. Vi ser om man kan ta sig ner på ett tufft sätt här, jag har inte övat så mycket. Vad härlig ratt då. Ja, man blir lite brun om fingrarna. Det blir ju bra. Ja. Sitter som en kung här. Sen blir det lite roligt ljud också här inne. Mm. Det låter hemskt. När jag var ute och provar, jag har ju ganska raka pipor. Mm. Så här. Hörselproppar lär man ha. En annan grej jag tänkte på. Kör man kromad armbåge, då fastnar väl armen här i... Ja, inte så farligt, men nästan. Man får inte ut huvud i alla fall. Så får vi se hur det går på besiktningen med höjderna på rutan. Men det här kan man nog vänja sig vid att åka omkring. Jaha. Det tror jag. Du betalar om svensk sommar. Det börjar regna igen. Jag vet inte hur många gånger vi har försökt spela in här utan att det regnar. Ja. Det blir bara färgen finare. Ska jag försöka ta mig ur? Ja, gör det du. Det är inte helt lätt att ta sig ur på något smidigt sätt. Så. Där. Nu kommer ingen in. Eller ut, beroende på hur man ser det. Jag vill kolla innanför bagageutrymmet. Jajamän. Det här var tank. Oväntat att det skulle vara en bomb. Ja, jag tänkte lite tema. Jag har militärhjälm där bak i och nivårör här. Så har jag även ett inifrån. Så då kan jag, ser du genom radioluckan så ser du nivån. Skapar lite analog mätare. När man sektionerar karossen så här mycket då kan man inte ens ha framvagnen när han ska vara för att ta däckerna i eftersom hjulhusna, allting är för lågt. Så då är man tvungen att flytta fram och jag har byggt det här arrangemanget för att flytta fram framvagnen. Det är lite av det här folkvagnsvolksrådstuket. Framvagnen ska vara längre fram. Och sen har jag gjort lite förstärkningar här som sitter i karossen så det blir lite som original. Då sitter karossen fäst så där i framvagnen. Mm. Luckan var ju tvungen att vara modifierad för att få plats med styrsnäckan va? Ja, den får allting titta ut nu. Så nu kommer den utanför bilen. Du har valt lite roliga däck tycker jag. Mm. Ser ut som traktordäck. Ju. Ja, men det är det inte. Det är repliker på gamla racingdäck där Firestone är det. Rätt dyra, men så hittade jag på nätet på begagnade. Så då slog jag till. Sådana fick det bli. I bak har jag breddat de självplåtfälgarna.
Och så med svetsar på insidan ordentligt. Och sen har jag lagt den här fula korven som ska vara synlig för den rätta looken. Det ser ut som jag har svetsat. Ja. Så ingen risk att de flyger så här. Jag har sett dem som har, när man har spräckt fälgarna, så det har varit för dåligt svetsat. Var den här ens att starta? Ja, jag kan prova. Jag har ju satt i bränslepumpen, men jag har en regulator. Det är för högt tryck. Och jag kan inte stänga av pumpen heller på något enkelt sätt. Ska jag koppla och se om vi kan starta den? Ja, det tycker jag verkligen. Mm. Antar att det, jag vet ju inte hur han beter sig om han flödar över. Jag ska prova. Måste ha en regulator, vet du. Jag hade hoppats att han skulle vara så klen, men det var han inte. Kan vi starta på det så ligger det för gas. Oj, ja. Prova igen. Slut på soppa. Ja, oh. Gud vad den låter. Ja, låter lite trevligt med de här piporna, men det här är lite för show bara. Mm. Eller ska jag ha ett avgassystem sen? Sett på filmklipp när de har kört så här korta, så i mörker skulle det bli effektfullt. Blir det eldkvast här ut. Men jäklar vilket ljud det var i den där. Ska du bygga något ormbo för den där sen eller hur? Ja, ska vi bygga något system av något slag har jag tänkt. Sen när jag besiktar, då måste jag ha ett HD original typ så. Så jag får ner ljudet. Men sen har vi tänkt att gjort något. Gå ner så här och så krökar upp tänkt. Alltså lite racing, så här, zoom med headers. Jag har inte tänkt klart det här riktigt än. Nu har jag gjort starten av fast när jag bara bygger vidare på de här. Så nu ska jag fixa en regulator och reglera ner. Pumpen ger för mycket tryck för förgasaren. Så nu kunde vi bara starta med att fylla upp förgasaren och starta. När jag fixar det, sen kan man ta sig en lite längre provtur kanske. Kommer att bli fläktar också här till kylningen. Nu ska jag sitta här då. Och så är det jälar och grejer där. Så att man kör på stan i alla fall så att det i alla fall fläktar på cylindrarna. Och så har jag monterat oljetemperaturmätare så jag ser tempen. Sen är det roliga, det är 12 volt elsystemet. Men det är 6 volt startmotorn. Han orkar ju precis dra runt den. Var inne på ett tag kanske behöver kralligare startmotor och grejer för att få igång. Men nej då, han orkar med. Vad bättre grejer för. Men det här är väl elbruto på fyra hjul då? Ja, skulle man kunna säga. Jag har faktiskt inte fått något namn. Jag brukar ha något så arbetsnamn så jag tänker rätt hela tiden. Men jag har inte tänkt så mycket på den här faktiskt. Hör du, vilken fantastisk bil. Ja, tackar. När du har tagit igenom SFRO-besiktningen med den här, då kommer jag åka i en sväng. Mm. Tror du det blir till nästa säsong? Ja, absolut. Mm. Ja. Nu lär han bli klar. Kan inte bara stå och damma eller? Då får vi se om vi kommer överens. Mm. SFRO och jag då. Ja, det förstår jag. Vi kommer överens. Du får en tur. Oavsett om man gått igenom. Ja. Ja, men jag får önska dig lycka till då. Ja. Hoppas du får igenom den där. Mm, tackar. Och sen syns vi framöver. Jajamän. Återseende. Hej ja, på dig. Hej då.